vad jag tror jag ser på filmen, så är det 9 slag på min film. Jag kan inte uttala mig någonting om det enskilda ärendet som sådant, men tvärtom ska man ju naturligtvis inte ta till om det är absolut nödvändigt. Enligt vakternas arbetsgivare G4S så... Håll med han, gubben på Ica Vällingen. Men ni kommer till fel kommun. Det här tar jag ett land. Och du kommer? Ja, alla filmar hela tiden. Lille jävla AP här för det. Ska han steril med personen? Han ska ha sig dukt med stryk så han kan stå på benen. Man ska leva och skita i och köpa en sån jävla skit. Ja, det där var för skojigt. Passa på att vara glada nu, för man vet aldrig när det blir roligt nästa gång. Nu gör vi det här en gång till. Sen tänker jag på att jag gör det bara för er skull, för jag... Du tycker inte själv att det är dugg roligt.